Hej och välkomna till en helt galen haul. Den här sommaren så sa jag ska inte handla någonting mer. Och tro fan att jag har handlat. Det här är långt ifrån allting som jag har handlat på senaste. Men det här var de högarna som låg närmast. Och det kommer bli en lång haul oavsett. Så låt oss börja. Allting i den här videon, förutom ett paket som är specifikt, och det är inte PR men det är en present från en vän, har jag betalat för mina egna pengar. Och det här är alltså en collective haul. Och jag tänker att vi ska börja med den här, för ni ser den här lådan, eller hur? Den här är ifrån min vän Angelica Nyquist. Angelica och jag var ju nyligen, eller Angelica var nyligen hos mig här i Göteborg. Och då sov vi bland annat på Gotia Towers, bla bla bla. Vi pratade massor. Det finns en vlogg på det om ni vill vara med. Och då pratade vi om att jag hade massa hudvård som jag tyckte att hon skulle testa. Och hon hade massa smink som är för ljusa för henne etc. Så om ni såg i videon så är ju Angelica lite mer solbränd än vad jag är. Så, vi skickade lite till varandra då. Och Angelica skickade först och främst de här. Det här är från märket Soul. Jag vet inte om man säger Soul Body eller vad man säger. Men det är i alla fall ett undermärke på Colourpop. Innan jag börjar med det här förresten så vill jag bara säga, om ni undrar vad jag har på mig så kommer ni inte se den här tutorialen någon annanstans än under mitt medlemskap. Under videon i beskrivningen så kommer det finnas en länk, om ni är på datorn så kommer det finnas en bli medlem över prenumerationsknappen. För en liten liten summa varje månad så kan ni numera bli medlemmar på min kanal, ni kan stötta mig kanalen och få lite exklusivt material, rätten att rösta på massa saker, jag svarar på era frågor etc. Massa sånt. Så vill ni bli medlem så kika där. Och den här looken gjorde jag för min första video som definitivt är ute vid den här laget när ni ser den här haulen. Och det är som sagt det är extra material, det kommer inte ersätta något material från den vanliga rullansen på kanalen. Men så att ni vet det, ni får jättegärna bli det om ni vill stötta mig. Men det är ju två, känner inte så. Men det här är alltså Soul & Body då, och det är liksom Colourpops undermärke. Och det här släppte de väldigt nyligen. Det här är alltså en face och body makeup. Det här är i färgen Fair 2. Obviously alldeles för ljus för damen Nyquist. Och sen fick jag Fair 4. Som är nog alldeles för mörk för mig. Men om jag tycker om den så kommer det bli bra. För att det är ju mitten av sommaren bara. Och jag gillar faktiskt att vara i solen helt ok mycket. Även om det inte syns. Så det kan nog funka bra. Sedan fick jag också, den här pratade om, det var så här det började, att Angelica sa att hon älskade det här. Det här är Soul Body's Face och Body Bronzing Balm. Och det här är alltså en krämbronzer. Det här är då i färgen Fair. Och det här ska tydligen vara en dupe. Tydligen, för Angelica hade inte testat, hon älskade den här men hon hade inte testat den som den ska dupa då. Och det är, oj vad mycket kokat att den här luktar. Det är då Chanels krämbronzer som de skulle efterlikna då. Sjukt taggad på att testa den här. Jag ska testa den här imorgon tänkte jag. Ni kanske redan har sett en sån video på min kanal faktiskt. När ni ser den här haulen. Det är lite oklart. Jättekul att få från Soul Body. Jag har inte testat någonting ifrån det. Sen fick jag en ifrån UVS Place och det är jättekul. Jag har testat basprodukterna ifrån UVS Place. Det finns en video här på min kanal. Jag har också en hel hög med ögonskuggor. Jag har inte testat några av deras pudderprodukter och det här ser magiskt ut. Det här är alltså deras The Bronzed by UVS Bronze Bronzy Light. Det här är alltså deras Light Bronzer Duo och den här ser så fin ut. Jag har velat beställa den här flera gånger men UVS Place har numera bara i Europa så måste du vara på deras egna amerikanska hemsida, då är det tull och så. Och det är väl egentligen inte hela världen, men jag vet att ni inte uppskattar det. Men Angelica berättade för mig idag, eller igår när vi nu pratade. Eller vi pratade varje dag, men när vi nu pratade om UVS Place. Att de håller på att fixa en europeisk hemsida, eller ett europeiskt lager, så det hoppas vi på. Den här ser i alla fall sjukt fin ut, så himla taggad. Och sen har hon ifrån Kaleidos, jag har ju Angelicas palett på ögonen idag. Med Kaleidos. Och det här är Kaleidos Contour Kit i, eller det heter Charisma Contour Palette i Cool and Light. Och den ser så jädrans fin ut, jag tror den här kommer passa perfekt för mig. Också sjukt taggad på att testa den, jag hade tänkt att testa den idag. Men jag ville haula den först. Sen har jag fått Cream Soda Pressed Powder Palette ifrån Colourpop. Och det här är då inte Angelicas stil, men ni vet att jag ändå uppskattar, ni vet det här lite neutrala. Den här ser så himla fin ut, två skimmer, två matta. Cream Soda Pressed Powder Palette. Så den är jag sjukt taggad på.
Jag är jättetaggad på allting. Ifrån Colourpop fick jag också, jag tror att det här är från Hello Kitty-kollektionen eller? Det är i alla fall, jo, Hello Kitty Ice Sparkle och Skate Date. Sån här gelglitter som jag pratat om förut. Jag har några såna här från andra kollektioner och sådär. De här är så fina, jag hoppas att de här är lika fina som de jag har. Den här rosa, ni vet, här är ju, kolla. I'm very excited, jag är taggad. Jag tror att jag får göra någon typ av Colourpop Soul Buddy video, vill ni se det? För att jag har också fått den här också, Cheek Dew Serum Blush. Och den här hatar hon, så det var schysst. Nej men jag sa det, hur kan du hata den, det ser ju nice ut. Men det är som ett serum blush så här i alla fall. Jag fick den i Beyond, heter färgen. Så tycker ni att vi ska göra en liten Colourpop video eller? Ifrån Gerard Cosmetics, som är otroligt nytt för mig. Det enda jag någonsin har testat ifrån Gerard Cosmetics tror jag är deras flytande läppstift när det begav sig. Och det här är deras Clean Canvas Eye Base. Och det är då i Fair, som då Angelica absolut inte är. Så hon är light medium skulle jag säga. Det här är i alla fall Clean Canvas i Fair. Oj, var inne den var. Oh, det här ser jävligt lovande ut. Okej, okay, den här måste vi definitivt testa. Jag älskar att testa ögonskuggsprimer för jag är så himla petig. Super skoj. Sedan har jag, de här är helt nya ifrån Sigma och jag fick dem för att hon är inte så neutral. Det här är Sigmas eyeshadow palette och jag har fått den i Spicy och Hazy. Och de här såg jag fanns på Kicks också. Sjukt roligt och verkligen super super fina. Så de här måste vi absolut göra någonting med. Instagram tutorials kanske, reels, vad känner ni? Superfina oavsett, supertacksam för dem. Och sen tror man att det börjar till slut och då har man fel. Jag ska slänga bort den här. Det är ett Tower 28. Det här måste också vara Colourpop eller? Eller är det här ett eget märke eller? Skitsamma, det här glosset ser helt fantastiskt ut. Men är det en kollektion med Colourpop? Eller är det ett eget märke? Jag tror kanske att det är ett eget märke. Det står i alla fall Shine On Lip Jelly Magic. Det står inte Colourpop någonstans. Jag vet inte varför jag trodde att det var Colourpop. Tower 28, jag har aldrig hört talas om det. Är det någon som vet någonting? Angelica kommer ju säkerligen att informera mig, men så himla fin. Den har typ som en blå skift och en guldig. Så himla fin. Jag tänker att man får sjukt vita tänder av den, alltså att de ser vita ut. Sigma Liquid Lipstick i Cashmere. Och deras Infinity Paint ifrån Sigma Temptation. Ser så fin ut. Så vansinnigt fin. Så det var de sakerna som jag fick ifrån Angelica. Och som ni ser, det är väldigt, väldigt mycket. Till mitt försvar så skickade jag faktiskt en ganska bra hög med hudvård åt henne. Så att vi får väl se det som är min. När jag var med Angelica så sa hon att den här måste jag köpa. Men den var slut på alla ställen vi var och tittade på. Så den här har jag beställt efter att vi sågs. Och det här är Pixie, deras Glowy Powder i deras Vitamin C-range. Och det här är alltså då Peachy, den finns också som ett Rose. Det här är alltså en lystergivande blush som är lite duochrome mellan peach och guld. Vansinnigt fint. Det finns då också en som är, som heter någonting rose, och den var typ rosa lila i skiften. Och den här peachy gold, Angelica hade helt rätt. Det här är mycket mycket mer min färg. Så den här är jag sjukt taggad på att testa ifrån Pixie. Jag tror att jag kommer göra det i en testa nytt smink väldigt snart. Den här köpte Angelica när vi var också i vloggen. Jag köpte också en färg då. Den heter, den jag köpte var business casual, nej, business, någonting med business. Det här är i alla fall Max nya Luster Glass lipstick och hon köpte då Thanks It's Mac och den var så jävla fin på henne när vi väl kom hem till hotellet. Så jag har köpt den likadan nu. Nu kan jag slänga iväg kartongen. De har lite så här, ja, den ser lite latexig ut på utsidan, men det här är alltså Max nya formula. Jag kan svårt känna, jag vet inte vad jag har lagt business casual, jag tror kanske att den ligger i min handväska. Men den här färgen, nu bygger jag upp den lite då. Så här ser den ut i ett swipe liksom. Så jävla fin. Det här är alltså Max nya återfuktande, lättpigmenterade typ produkter, eller läppprodukter liksom. Superfina, jag har älskat det andra, jag har använt det så mycket. Så jag köpte en till färg när jag och Josefin var på ansiktsbehandling i Borås häromdagen. I ert fall så är det lite stund sen. Men så en sån till har jag köpt. Jag har två stycken Velvet Couture Liquid Lipstick från Linda Hallberg, eller LHC. Och jag har köpt dem i Nougat och Dusty Pink. Det är de två neutrala. Och de här är jag jättetaggad på. Det här är en av de sakerna som släpptes under tiden som inte jag använde LHC så mycket. Men nu när jag är tillbaka på spåret så har jag de två. Det ska bli jättekul, jag orkar inte ta upp allting och swatcha.
Jag har också ifrån Dr. Circle, Circle. Ni vet att jag älskar, jag köper egentligen inte hudvård, jag har helt stopp på det. Men det gör jag ändå. Jag köper hudvård varje månad, jag bara, det är så kul. Men du vet, man har bara ett ansikte, men de här, ni kan öppna dem så ska ni få se. Jag har använt ett annat hudvårdsmärke ganska religiöst i 2,5 månader. Som ni, när ni ser den här videon så kanske det samarbetet är uppe. Men jag har gjort ett långtest på Geek & Gorgeous som finns på No To Glow. Och inte testat så mycket ny hudvård, men den här har ni väl sett. Den delar sig så här, den ser sjukt nästigt ut. Den ser ut som en, det här är i alla fall Vegan Kombucha Tea Essence. Och den ser ut som en, vad heter det? Boba Tea. Mjölk Boba Tea. Och de har nu då släppt den här och jag är så taggad. Måste slita upp den. Det här är då, den där essensen har funnits länge. Och eller länge men ett tag. Och jag har velat ha den så länge och nu släppte de den här. Det här är Vegan Kombucha Tea Jelly Cream. Och kolla bara den här konsistensen. Alltså lägg ägg. Mm, gud vad gott den luktade. Så jävla taggad. Jag älskar Dr. Circle's blåa serie som heter Hygel Reduce. Tror jag. Samma, det är samma som den här serien. Jag här är ögonpatchesarna men ja precis, Hygel Reduce. Den serien är jag besatt av. Så jag är så jävla taggad. De här finns ju då på bland annat Glow ID. Jag lämnar ju reklamlänkat allting innanför. Sen kan jag visa snabbt att jag har ju gjort en video redan så den har ni sett. Jag har köpt krämprodukterna från Anastasia Beverly Hills. Det här är Sunkissed Cream Bronzer och sen har jag köpt Latte Stick Blush och Dripping in Gold Stick Highlighter. Och den finns en hel video på. Men ifrån Anastasia har jag också köpt de här äntligen. Det här är deras Electric Cake Liner. Och det här är alltså då vattenaktiverade eyeliners. Som kommer så här. Fjong! Den här har jag inte testat än. Men, I was very excited. Alltså jag är så taggad på den här. Jag tror att det kommer bli en riktig populär grej hos Maggisen. Jag köpte också de här helt nya ifrån ABH och Norvina, det är deras Mango Lip Balm och jag brukar beställa ifrån Anastasias amerikanska hemsida. Det är tull och så men du betalar det direkt hos Anastasia så det kommer skitfort. Typ 2 dagar, alla lanseringar som de släpper. Det här Mango Lip Balsamet är så gött. Jag köpte också deras nya, den här har jag använt massor redan, det har ni säkert sett. Deras nya Brow Freeze Pencil som man kan trycka upp med och sen har man en spoolie då. Mina bruna laxer lite grann för det är någon timme sedan jag sminkade mig. Men alltså den här är så bra. Jag trodde inte att det här skulle göra lika stor. Alltså du kan ju göra det här med en pensel eller vad som helst. Men det är bara så smidigt att den här liksom är vid brynprodukten. Förstår du? Jag älskar det. Och som är spoolien du vet, det är allt jag behöver till mina bryn. I love it. Och anledningen till att jag beställde från Anastasia från första början var ju den här. Och den har ni sett på min story och min Instagram en hel del tror jag vid det här laget. Det här är alltså deras senaste Norvina stora palett och de här är inte billiga. Far åt fanders vad de här inte är billiga. Men så jävla fin. Så jävla fin. Älskar den här lilla. Oh, I love you. Jag har använt den så himla mycket. Jag har också beställt en hel hög grejer. Det är faktiskt fler grejer från Morphe men jag vet inte vart jag har lagt dem. Jag har lagt dem här i någon av mina högar men min lägenhet ser ut som en sminkbutik. Eller det ser ut som ett sminklager just nu. Men jag har beställt massa saker från Morphe. Vi kan börja med den här stora paletten. Det här är en collab-palett som jag såg när jag var med Angelica i Göteborg då. Eller hon var här. Och sen har jag beställt den efter det. Det här är Morphe och Avani Gregg for the babes. Jag tyckte att Angelica sa att hon är TikToker men jag har aldrig sett henne. Men den här är så vansinnigt fin. Alltså, det här är så fint så jag vet inte vad jag ska säga. Det här är skuggor och de här små skuggorna här uppe, eller vad man ska kalla dem. Det är vattenaktiverade, såna typ som cake liner ifrån Norvina. Eyeliners då, alltså jag är så jävla taggad på den här. Och jag tänkte att jag beställde lite olika Morphe för att det har kommit med saker som jag är jättesugen på. Så jag tycker väl kanske att vi gör en full Morphe-video men den här var så himla fin. Och den andra nyheten som de då har släppt är Morphe's Cream Blush och jag köpte den. Jag har inte ens tittat på den än. Det här är i färgen Leave a Comment. Den ser i alla fall sjukt fin ut och den har fått jättebra betyg tror jag. Morphe har också släppt deras Glow Stunner Hydrating Tinted Moisturizer. Så de har hoppat på hela Tinted Moisturizer-trenden
Och jag har köpt den här i färgen Light Glow 2. Och jag har också köpt deras andra nya foundation som är mer en fulltäckande, lite mattare. Så jag funderar på om jag ska göra ett hälften ansikte, hälften ansikte och låta det sitta under dagen. Skulle ni gilla det? Jag har den här någonstans, jag har letat en kvart typ, jag vet inte. Men den ligger här hemma. Så, och jag köpte också deras nya svamp och borste till de här. Så det kan jag absolut testa med. Och för att jag skulle kunna göra en full video så köpte jag också deras Bake & Set Setting Powder. Och den köpte jag också i Translucent. Så det är bara deras setting powder. Köpte jag någonting mer ifrån år? För jo, jag köpte deras concealer, deras Fluidity Concealer. Det är en av mina absoluta favoritconcealers på någonsin. Men jag hade en som var gammal, som jag rensade ut förut. Så jag bara köpte en ny sån, den är skitbra, väldigt fulltäckande kan jag säga. Ifrån Kicks-orden så beställde jag, gud vad jag pratar fort idag. Ni måste vara så stressade just nu, I'm so sorry. Jag är på något typ av värmehaj tror jag. Någon värmevågs high, I'm so sorry. NYX har släppt Sweet Cheeks Soft Cheek Tints. Och det här är, ska vi bara, något kan vi väl bryta och kladda. Det här är alltså ett flytande rouge. De släpper dem i kanske 6 färger, 5 färger kanske. Och Angelica köpte ett, men jag ville ha den här färgen och då beställde jag den istället. Oh, det ser ut som deras, luktar inte som, luktar som krita. Ser ut som deras, oh, fläckig match. Jag ska inte döma den, vi får se hur den är på ansiktet. Men det här ska alltså vara som, den såg ut och kändes som deras soft matte lip cream. Den ser inte så fin ut om jag ska vara ärlig. Men vi får ge den en chans på ansiktet, jag kan inte jämföra på min svettiga lilla arm. Så är det bara. Jag vill verkligen poängtera att jag har handlat så mycket grejer, jag vet inte ens vad som har hänt. Du vet, jag är, det är som en jävla psykos så fort jag går in i butik, jag bara but I need it! Och I don't need it, jag kommer inte in att testa allt det här. Jag var 2 omgångar, det pratade vi också om i, jag ska gå igenom det jättefort för om ni har sett vloggen så har ni sett det här. Jag var på Kao Parfumeri som är en typ kurerare, alltså de har väldigt specifika typ parfymer, smink och sånt som ingen annan har. Och de har bland annat märket Westman Atelier. Och det är ett väldigt fint, alltså jag kan ta ut den bara för att visa. Men de här ska jag göra en video på, det var anledningen till att jag köpte dem. Det är som superfina och superlyxiga och superdyra stick, så här kolla va. Ooh, it is pretty som fuck alltså, shit vad fina de är. Och så väl designade, jag har köpt ett contour slash bronzer stick, ett highlighter och ett rouge. Så de visar jag mer i en video, för att jag tänkte göra en video tillsammans med de här. Surratt är ett annat märke som Kao Parfumeri har, och Surratt är väldigt dyrt. Jag har bland annat den här, sålde Viola som jobbar på det, som är förut heter Killer Colors på Instagram, ni vet säkert vem hon är. Fantastisk dam, hon lurade definitivt på mig den här. Och det här är alltså en drop foundation, den heter alltså Dew Drop Foundation. Så jävla taggad, 800 eller 900 spänn, sjukt mycket pengar, sjukt taggad på denna. Från Surratt köpte jag också deras liner som tydligen ska vara marknadens absolut bästa. Och så köpte jag också en läppprodukt, för då tänker jag att då gör jag ett full face, inga ögon blir det ju inte då, men alltså jag kunde spendera mer pengar. Eller det blir ju en eyeliner såklart, men blir ingen ögonskugga. Men den här läppprodukten alltså, det är som en, alltså förpackningen har som en oil spill över sig. Men det är då en lystergivande läppprodukt som jag inte tänker pluppa upp, för att jag vill att videon ska bli det riktiga liksom testet. Så det kommer en video på dem. Om ni vill se det, det blir en riktig lyx. De där grejerna ihop kanske kostade 4-5 tusen kanske. Jag köpte 2 parfymer också, vid 2 tillfällen, dagen efter varandra typ. Det ena är från Laura Mercier och det är deras Ambre Vanilla. Och alltså jag har öppnat den här och öppnat och sprutat och sprutat, så alltså jag kan inte beskriva den här. Jag älskar vaniljdofter. Det här är det sjukaste. Det här var bara också så här: åh, har Laura Mercier dofter? Låt oss spruta. Besatt. Det är som en supersexig vanilj. Åh, den är så bra. Kan inte beskriva doften bättre än så, den är helt fantastisk. Och det här är dyrgripen, ifrån märket A Lab on Fire. Som är, finns bara på Kao här i Sverige. Åh, oh, det är en fin ask allting. Oh. Den här då, när vi hade stått och doftat, jag var där med min vän Emma. Emma är den största parfymnörden som jag någonsin har träffat. Hon är sjuk. Hon hade köpt parfym för 6,5 miljoner typ.
Och vi hade doftat på jättemånga. Jag bara, men jag ska inte ha någon, för då hade jag inte köpt den här Laura Mercierian, utan det var nästa besök, så jag hade redan köpt den här då. Då jag bara, men det finns jättemånga goda, men jag behöver inga fler parfymer. Då säger Viola, det sista jag gör innan vi går ut därifrån, hon bara, men du, dofta bara på den här. Och det var som att någon golvade mig. Det här är alltså Alain Bonfires Messy Sexy Just Rolled Out of Bed. Och alltså, nu har jag ju sprutat Ambre Vanilla, men det här är definitionen utav sexig söt doft. Jag kan inte beskriva, doftar ingenting, ni får googla själva. Men det här är det sjukaste. Och om ni går in i om ni gillar den typen av parfymer som jag gillar, gå in på en Kauparfumeri, det finns i Stockholm och Göteborg. Så om ni är i Stockholm och Göteborg någon gång, sinnessjuk. Så jag är så himla glad över de här. Jag har varit och sniffat och använt dem ur kartongerna ända sedan jag bestämde mig för att, eller när jag kom hem liksom. I love them, alltså det är så himla roligt att jag hittade två dofter som jag kommer att älska så mycket. Som de två, två väldigt skilda. Den här Messi, eller Alain Bonfire, kostade 1150. Så inte, alltså, det är mycket pengar, det vet jag också, absolut mycket pengar. Men det är inte helt vansinnigt. Och Laura Mercier kostade 700 tror jag. Så det var fortfarande otroligt mycket pengar. Men, alltså jag kommer lukta så gott. Och som sagt, jag har säkert handlat 1000 gånger. Jag skulle kunna göra 2 hauls om dagen på den här jävla kanalen. Men det är ingen som vill se det. Och jag är så hetsig idag, jag vet inte vad det är med mig. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag älskar i alla fall hauls, jag vet att många av er gillar det också. Hoppas att ni inte stör det för mycket på min kaotiska energi. Ha en jättebra dag. Glöm inte bort att bli medlemmar på kanalen om det är så att ni vill stötta mig framöver. Det här är bara första videon. Ni får rösta om allt innehåll framöver, vad som kommer synas på den betalda kanalen, eller på den betalda delen av kanalen. Och som vanligt, om ni inte vill bli medlemmar, det är helt lugnt, önska valfria videor till den vanliga kanalen liksom, eller den vanliga delen här nedanför också, så gör vi ju det också givetvis. Ha det så jättebra, tack så mycket, puss och kram, prenumerera, bye!